four bananas. Wait, about 20 kilos of bananas per person. So this is the harbour where they bring in the bananas. It's called the banana pier, where the bananas were shipped to Sweden. Everything on your left. Then is the mainland Gothenburg. Och en ganska fin och häftig byggnad vi har här på Hisingen. Det är glashuset här till höger. Idag så är det här huset av Sveriges Television och Radio. Det vill säga Swedish Radio. Och här inne spelar man till exempel in På spåret. Men den här byggnaden har inte alltid ägts av dem. Först ägdes det av det svenska kameraföretaget Hasselblad. Och de ville att byggnaden skulle se ut som en gammal kamera. One special building that we have here on Hisingen is the glass house to your right. And this is owned by the Swedish Television and Radio, which is part of our public service. But it hasn't always been owned by them. First, it was owned by the Swedish camera company Hasselblad. And they actually designed the building to look like an old school camera. Och jag tror inte att någon har missat skyskrapan där borta. Det är ju Karlatornet. Skandinaviens högsta torn med sina 246 meter och 74 våningar. Och här inne hittar ni lägenheter. I don't think any of you have missed the skyscraper up ahead. That is the Karla Tower, Scandinavia's tallest tower. But it's 246 meters, 74 floors. And inside of here you will find apartments. Och nu har vi en stor röd kran framför oss. Den kranen brukade tillhöra ett gammalt skeppsverk som heter Götaverken. Här i Göteborg så har vi en lång historia med att bygga båtar. Och vi byggde extra många under 1900-talet. Men sen så skedde den där oljekrisen på 70-talet. Och det ledde till en skeppsvarvskris här i Göteborg. För helt plötsligt så var det billigare att bygga båtar i till exempel Japan. Och vi hade tre stycken stora skeppsvarv. Götaverken, Lindholmen och Eriksberg. Götaverken, nej, Lindholmen och